Hej Lena, välkommen. Tack. Ja Lena, jag tänkte börja med de lite tyngre frågorna på en gång. Det här med kvinnosaksfrågan. Du gick ut för några år sedan och skrev din låt A Woman's Gotta Do What A Woman's Gotta Do. Och var en av de få svenska... Det var roligt att man gick med fötterna åt samma håll så. Man skulle snubbla i rännstenar och sådär. Gick ut med din låt A Woman's Gotta Do What A Woman's Gotta Do och var en av de få åtminstone svenska kvinnliga artisterna som vågade ta ställning i kvinnosaksfrågan. Och jag undrar, hur ser du på det idag? Alltså det där? Det är så roligt för att Måns berättar en så rolig historia. Jag är gift med Måns Herngren, satiriker. Det var så här, det kom två bollar rullande på en gata. Så kom det en bil, körde över den ena bollen. Då sa den andra bollen till den ena bollen så här: kom nu så går vi härifrån. Pyser vi? Nej, han blev platt för han blev överkörd av bilen. Så han sa, kom nu blir platt, nu går vi härifrån. Ja. Det är... kom nu så pyser vi. Nej, den har inte jag hört. Ja. Om vi tar två steg tillbaka där och pratar om musiken igen. Du skriver egen musik och sådär. Jag undrar, vad lyssnar du på? Vad influeras då av musik? Jag influeras av såna här... eller dans... Dansa i neon. Jo, men alltså, men förutom dina egna låtar? En annan låt. Mm. Fantasy. Jo, men om vi bortser från egna låtar, då får välja... Bara får bara välja andras låtar. Jag får välja egna låtar. Ja. Men nu säger vi att du inte får göra det så du sådär. Jag skriver egna låtar. Ja, jo, det vet jag. Det är inte det. Jag syr egna kläder. Ja. Men alltså, nu om vi håller oss till låtskrivandet nu, Lena. Och så säger vi att du får inte välja dina låtar. Jag får välja egna låtar. Ja, men Lena, om du struntar... Du är dum nu! Du sitter och säger dumma saker. Du dumnar dig så. Jag är ledsen om du... Du är inte ledsen, du är dum. Säg det, jag är dum, säg det. Jag är dum, säg. Kanske vi inte behöver gå in på det. Det behöver vi gå in på nu, säg jag är dum, säg det. Jag... Jag är dum. Nej, du ska mena vad du säger. Säg så här, jag är dum, säg det. Jag är... Dum. Jättebra, du, ta de här pennorna här, kör upp i näsan så här, in i näsan. Ta de här, kör in dem i öronen, in i öronen där. Säg till publiken nu, jag är till publiken. Jag är dum. Nej, jag är piggy pig svin, säg det. Jag är piggy pig svin. Och jag är dum i huvudet. Jättebra. Varför har du pennor i öronen?